Så, frukost idag. Jag vet ju. Lite ägg. Och steka. Lite sånt här. Gött också. Och brödrosten. Jag laddar och klar. Ser du? Så. Här blir gött det här. Här blir mycket. Jag får inte få en där så kan man. Det kan jag göra så. Nu kommer jag till sådana grejer. Vida. Där. Så. Nej, inte riktigt så jag vill ha det. Thank you.
Hennes två riktiga. Naja. Nu borde den andra vara färdig också. Det är längst till att säga gula flänketräd bara. Alla gula olika flänketräd. Så. Det lilla bitet är också. Lämna spisen. Så tar jag den där, slänger i. Där hittar du skitare. Någon då? Extra effektig. Så, sänger det.